Hej på er, mitt namn är Peter Fredman. Jag arbetar med forskning och undervisning vid Mittuniversitetet i Östersund och har också en anställning vid Norges miljö- och biovetenskapliga universitet i Ås, söder om Oslo. Mitt föredrag idag här handlar om friluftslivets ekonomiska värden och jag tänkte vi skulle kasta oss rakt in på den här bilden som ger lite perspektiv på svensk ekonomi. Vad den här egentligen visar är utvecklingen av olika sektorer i ekonomin från 1900 och fram till idag i grova drag. Och budskapet med den här är ganska enkelt. Den visar en tydlig ökning när det gäller produktion av varor och av tjänster inom privat sektor och inom offentlig sektor, men framförallt privat sektor. Medan vi ser en tydlig minskning under det här tidsperspektivet när det gäller produkter från jord, skog och fiske och även sedan 60-talet då inom industri och varuproduktion. Så vi har ett skifte i svensk ekonomi ur ett längre perspektiv här mot en ökad tjänsteproduktion. Och det som är intressant för oss att fundera över här är ju i vilken utsträckning det här handlar om tjänster kopplat till upplevelser av naturen. Mycket av de tjänsterna kan ju förväntas återfinnas inom turismen på olika sätt och här har vi bra statistik. Vi vet att turismen i Sverige omsätter ungefär 270 miljarder, sysselsätter 160 000 personer och alltihop det här motsvarar ungefär 2,8% av BNP. Men när det kommer till naturturism och vilken betydelse naturen har i det här sammanhanget så är kunskapen lite sämre, får man väl säga. Vi vet att svenskarnas fritidsresor, ungefär en tredjedel av dem har naturen som ett eller flera motiv. Och det är ju en viss indikation här. Vi vet också från annan forskning att det finns allt fler företag som är verksamma inom naturturism och har som affärsidé att sälja naturupplevelser och aktiviteter i naturen. Uppskattningsvis kanske 3000 företag. Det finns också en växande outdoor-bransch, det vill säga företag som tillverkar utrustning och kläder och liknande. Och det är också en indikation på att ekonomin kopplad till naturupplevelser ökar. När det kommer då till själva friluftslivet så finns det olika undersökningar gjorda som visar att i stort sett alla svenskar utövar någon form av friluftsliv någon gång. Och de flesta av oss gör det ju relativt ofta, flera gånger per år i olika aktiviteter. Svenska friluftsorganisationer samlar tillsammans uppemot 2 miljoner medlemmar. Så det är uppenbart att friluftsliv är någonting som berör och engagerar väldigt många av oss. Men vi har hittills haft en väldigt dålig kunskap om vad det här faktiskt betyder i ekonomiska termer. Så frågan att ställa sig då är ju vilka ekonomiska värden som friluftslivet representerar i Sverige. Och det var precis det som vi ville ta reda på med hjälp av den här undersökningen. Innan vi tittar närmare på den så lite kort om det här med olika typer av ekonomiska värden. Som vi alla vet att om vi köper en vara eller tjänst så är det förenat med en ekonomisk utgift. Vi betalar för ryggsäcken eller för guidningen eller för båtturen eller vad det handlar om. Det här blir en form av direkt ekonomisk effekt på ekonomin. Det är pengar som går in i det ekonomiska systemet. Nu är det emellertid så att de här pengarna går liksom inte till ett ställe och stannar där, utan ryggsäckstillverkarna använder sina intäkter för att i sin tur betala anställda, för att betala för varor och material för att tillverka den här ryggsäcken. Så det innebär att de här ekonomiska utgifterna vi har för en ryggsäck eller för en guidad tur på olika sätt omsätts vidare i ekonomin. Så man kan prata om att det uppstår förädlingsvärden i olika delar av ekonomin. Det blir en form av indirekta effekter utifrån den här direkta konsumtionen. Alltihopa det här jag beskrivit resulterar ju också i arbetstillfällen. Allt ifrån marknadsföring till försäljning till tillverkning i olika sektorer. Och utifrån ekonomiska utgifter av olika slag så kan man med hjälp av olika former av multiplikatorer beräkna storleken på både arbetstillfällen, hur många arbetstillfällen och storleken på förädlingsvärden. Vi återkommer till det alldeles strax.
Som en parentes kan också nämnas att utöver de här ekonomiska utgifterna så är friluftsliv ofta nära, eller i stor utsträckning behäftat med olika typer av upplevda värden. Det handlar om värden som inte är marknadsprissatta. Värden som ligger utöver vad vi faktiskt betalar för kommersiella produkter. Eller värden som kanske inte har något pris överhuvudtaget på en marknad som ren natur, frisk luft och så vidare. Den här typen av värden kan man också uppskatta ekonomiskt, men det är ingenting som jag kommer gå in på här. Utan vi håller oss kring de ekonomiska utgifterna och de faktiska värdena i ekonomin. Undersökningen då, hur gick den till? Jo, vi gjorde det i form av en internetbaserad panel, ungefär 30 frågor totalt. Vi ställde frågorna till 2000 personer vid 3 tillfällen. Sammantaget alltså 6000 intervjuer till svenska 16 år och äldre. Det här med friluftsliv måste ju på något sätt operationaliseras och konkretiseras, och vi gjorde det i form av 43 stycken olika friluftsaktiviteter. Så vi frågade alltså vilka utgifter man haft i anslutning till utövande av 43 olika aktiviteter. Och vi frågade om utgifter dels för eget deltagande men också för andra. Det är ju så, föräldrar till exempel har ju utgifter för sina barn, och det var just för att fånga den totala bilden. Så om vi då hoppar över till resultaten här, så kan vi börja med att konstatera att svenskarna har ekonomiska utgifter för, naturligtvis för alla de 43 aktiviteter vi frågade om i undersökningen. Det är förhållandevis enkla vardagliga aktiviteter de flesta utgifter för, i det här fallet promenera, ströva i skog och mark, picknick, cykla, bad, löpning. De här staplarna här visar ju bara vilken utsträckning man har haft en ekonomisk utgift. Det handlar, visar ingenting om hur stor den är. Men det är klart, många små utgifter bidrar ju naturligtvis mycket, precis som få stora utgifter i en ekonomi. De här siffrorna som ligger bakom det här kan man så använda för att göra olika former av beräkningar. Och det kanske mest uppenbara är naturligtvis att ta fram totala värdet av friluftslivet i den svenska ekonomin. Och det ser ut så här. I genomsnitt så har en svensk 16 år äldre utgifter motsvarande 12 800 kronor per år för sitt utövande av de här 43 friluftsaktiviteterna. En och samma person är naturligtvis inte aktiv i alla 43, men som regel rör det sig om mer än en. Om vi summerar upp det här då för hela befolkningen, så får vi 96,5 miljarder kronor. Alltså i princip de 100 miljarder som rubriken på det här föredraget antyder. Det här kan vi dela upp på olika sätt, och ser vi det här ur ett turistiskt perspektiv så är det ju sannolikt intressant att se den geografiska fördelningen av de här pengarna. Så vi frågade människor i undersökningen, eller bad dem uppskatta i vilket geografiskt område som de här utgifterna fördelade sig på ett ungefär. Och då ser vi det att av de här 100 miljarderna, eller 96,5, så hamnar 45% i regionen där folk bor i närområdet. 30% hamnar i övriga Sverige och 25% hamnar utomlands. Slår vi ihop det här på lite olika sätt så kan vi då se att det är 75% av de 100 miljarderna som hamnar i Sverige, vilket motsvarar då lite drygt 70 miljarder. De återstående pengarna, de går alltså ut och hamnar i andra länders ekonomier. Ur ett turistiskt perspektiv är det ju intressant att se hur mycket av pengarna som hamnar utanför regionen där man bor. För då blir man så att säga per definition turist när man reser iväg. Och då ser vi här då på motsvarande sätt att 55% hamnar utanför hemregionen. Och av det här då så utgör ju 25% sånt som hamnar utomlands. Så det är 30% av de då knappa 100 miljarderna som då utgör någon form av
ungefärligt mått på omsättningen av naturturism i Sverige. Det blir alltså knappt 30 miljarder kronor i direkta utgifter. Vad är det då man har utgifter för? Ja, det har vi naturligtvis också tagit reda på, och det här är bara en sammanfattning som inte alls är uppdelad på de olika aktiviteterna, utan det här är alla 43 aktiviteter sammanslaget. Och vi ser då att det är utgifter för boende som är den största kategorin, följt av utrustning, transporter, livsmedel, drivmedel, restaurangkläder och så vidare. Värt att notera i sammanhanget kan ju vara att slår vi ihop utgifter för utrustning och kläder, vilka båda faller inom begreppet outdoor eller outdoorbranschen som jag nämnde tidigare, så blir det den största kategorin av de här som vi jämför i figuren. Och det illustrerar ju, som jag ser det, på ett bra sätt tillväxten eller den omfattning som den här branschen har idag. Ja, det vi sen kan göra då, det är att ta de här ekonomiska värdena vidare in i ekonomin eller i andra delar av ekonomin som jag beskrev tidigare. Och det är naturligtvis intressant att se vad de här utgifterna innebär i termer av förädlingsvärden i andra delar av svensk ekonomi, men också vilka arbetstillfällen det genererar. Och om vi då tar ett snabbt steg i beräkningarna, så kan vi direkt kasta oss in i den här figuren som visar dels hur många arbetstillfällen eller antalet sysselsatta som de här ekonomiska utgifterna innebär inom olika delar av ekonomin, och det visar också vilket förädlingsvärde då som de här utgifterna representerar. Så utgifter för boende kopplat till friluftsliv motsvarar alltså en sysselsättning på 23 414 jobb. Det är naturligtvis inte så exakt som siffrorna ger sken av, men på ett ungefär i den storleksordningen. Och det här motsvarar på samma sätt då ett förädlingsvärde på 8 765 miljoner kronor, det vill säga 8,7 miljarder. Och på motsvarande sätt då kan vi följa den här stapeldiagrammet neråt i fallande ordning och konstatera hur många arbetstillfällen och i vilken utsträckning det resulterar i olika stora förädlingsvärden, de här olika kategorierna av utgifter inom friluftslivet. Totalt sett då så motsvarar det här ett förädlingsvärde på drygt 34 miljarder kronor. Och det resulterar i sin tur i drygt 75 000 arbetstillfällen. Så det här blir då de sammantagna värdena som friluftslivet representerar. I tillägg till de här beloppen som vi tidigare redovisade för de direkta ekonomiska utgifterna. Så sammantaget, vad har vi funnit här då? Eller vad kan vi dra för slutsatser? Ja, för det första kan vi väl då konstatera att friluftslivet bidrar med i runda slängar 72 miljarder till svensk ekonomi i form av direkt konsumtion. Ni kommer ihåg att det var 25% som gick utomlands av de 100 miljarderna, eller 96. Och det är 34 miljarder i förädlingsvärde. Det här motsvarar i runda slängar 1% av BNP. De här resultaten kan vi använda på olika sätt naturligtvis, men inte minst kan vi ställa friluftslivet i relation till annan verksamhet i samhället och andra nyttjande former av naturresurser. Och vi kan på så här sätt också belysa hur friluftslivet bidrar till regional utveckling. De här resultaten kan naturligtvis också hjälpa till och bidra till förståelsen av friluftslivet som ekonomisk faktor, och kan på olika sätt illustrera att det inte bara är en uppskattad fritidssysselsättning hos många svenskar, utan att det också har reella ekonomiska värden som har betydelse för svensk ekonomi på olika sätt. Tack ska ni ha för uppmärksamheten.